Jag har lagt ut en hel del videos nu, men ni vet ju inte så mycket om mig, så därför tänkte jag göra en Q&A. Och de flesta som gör Q&A, de säger så här att kommentera på min Instagram-bild, frågor, så svarar jag. Och grejen med det är att då kan man inte vara anonym. Och jag vet hur gärna ni vill vara anonyma, för att svenskarna är små, små, veka möss. Och därför så vill jag att ni frågar mig frågor anonymt. Det kommer bli mycket fräckare frågor. Ni kommer fråga där ni verkligen vill fråga, fast ni inte vågar. Och då kommer det bli mycket roligare innehåll. Och jag lovar 100% ärlighet. Så att jag vill att ni kommenterar anonymt. Frågar anonymt. Och jag kommer svara 100% ärligt. När Q&A kommer komma ut om några dagar. Så att jag vill att ni går in på den länken som jag kommer lägga i beskrivningen på YouTube och i biografin på Instagram. Och det är till Telonym. Det är en länk till Telonym. Ni behöver inte vara användare där. Jag är användare där. Men ni går bara in på den länken, ställer en fråga helt anonymt och jag kommer svara 100% ärligt. Så ja, vad ni nu vill veta, fråga på. Ha det bra. Hej!